Jaha. Det är maj. Jag tänkte i alla fall jaga bäver. Vad Mats gör, ja, han gör sig redo för att jaga bäver, tror jag. Det är maj och det är typ 18 grader varmt i Norrbotten. Helt gudomligt alltså. Så att vi ska smyga upp efter en å. Där vi har sett lite bäver. Jag ska visa de här. Två är ju mindre nöjda. Att de hamnar där. Men så att jag tänkte vi skulle filma lite. Det kommer att bli kul. Nu kör vi. Har du jagat mycket bäver? Jag jagar mycket bäver. Alltså med djuret bäver menar du? Ja, jag jagar några bävrar. Ja. Nej, absolut. Och faktiskt här några gånger också. Ja. Med ganska bra resultat. Man har fått se bävrar. Kan du ge oss de tre viktigaste grejerna för en lyckad bäverjakt? Kaffe. Ja. Och någonting att fika. En kompis som har med. Ja. Och sen bara... Snus. Snus. Jag vill ta snus. Om vi lägger till, vindriktning, är inte det viktigt? Ja. Kaffe, polare, och snus och så sist vindriktningen. Var på rätt ställe. Sen får du se bäver. Men det kan ju bli så att vi kommer dit och så är det en bäver. Ja. Och så skjuter vi och så går vi hem. Nej, kan vi låtsas att det tar längre tid då? Alltså fördelen, nu är vi på väg ut, men fördelen med bäverjakt är ju... Att jag har bara fyra skott med mig. Typ, kan det vara två skott för mycket egentligen? Jävlar vad blött. Nu har jag blöt om fötterna. Första jag blir. Säg åt ungarna hemma. Blöt inte ner det för fan. Det är första jag gör blöt med fötterna. Fan, den kom ju ganska direkt då. Ja, den här. Det följer bara. Fan vad fint. Va? Du, har du sett någon mygg? Har du känt någon mygg? Nej, inte ännu faktiskt. Nej, tänk det. Nej, just det. Man kan vara här ute utan mygg. Det är fantastiskt. Ja, fy fan. Det är lite snö kvar, men det här är helt perfekt. Ja, man kanske gått en kilometer. Då kan man ställa sig frågan. Varför har jag kläder på mig som att det är höst och kanske 6 grader varmt? När det är 19 grader varmt. Fan vad jag svettas. Jag får skylla mig själv. Nästa fråga som jag tänker på just nu när jag ser det här. Jag ser ju mig själv i kameran. Varför har jag solbriller på mig? Det är inte sol längre. Är inte det lite väl mycket jakt och fara runt med glajer på underjakten? Ja, här det får bli bättring. Det är ju hyddan där. Ja. Så vi här, vi går ner på väntplanen. Mm. Sen har man varit upp på hela den här kanten. Ovanför. Det där är ju strömmen. Ja. Mm. Så på här har vi ätit. Och vi går här bara. Där på den. Då är vi nära nu. Vi är jättenära, vi är bara 100 meter bort. Vi gör oss ordning. Ja, det är bara att göra sig ordning. Det är bara att vara redo. Var det långkallingar? Nej, tack och lov. Jag trodde du hade långkallingar från älgjakt till midsommar. Tack och lov så tog jag inte med mig det idag. Vi ska ner från den där vägen. Det är en vändplan där och sen kommer ju åren av nedanför dess. Nu är det till att börja smyga. Jag hoppas att han ska simma neråt. Spännande.
Alltså, nu har jag gått kanske 10 minuter. Jag sitter fortfarande kvar, men han sitter och... Jag säger, nej. Så jag han på en gren. Så att vi får hoppas att det är förrätt. Jag kommer hämta mer mat så. Gosiga varmrätten. Jag ska sitta på pass. Kolla, smällar det. Ligger så sexigt. Ja, han ligger. Tassen upp. Den är helt stendöd. Ett skott. Bra, Anders. Snyggt. Han på, men till slut gick han ju upp. Han låg ju i vatten och käkade. Jo. Han var ju svansen upp och låg ju på botten och käkade. Så kröp han upp på land. Snyggt. Ja, kul. Första bäver. Skål. Skål. Alltså nu har jag skjutit en bäver faktiskt. Kul. Jag vet inte, vad kan det vara på avstånd? Kanske 60-70 någonting. Ja. Alltså, han kände stor, du. Den där är duktigt stor. Alltså jag är inte någon bäverexpert. Men... Tror du det? Ja, jag tror det. Men nu, har vi, nu måste vi liksom gå tillbaka hela vägen, för annars ska vi simma över ån här. Och det är vi för gamla för, va, Mats? Eller? Nej, vi har inget att bevisa. Nej. Så att nu ska vi gå tillbaka, runda allt och gå över en bro och så ta oss ner till bävern. Han ligger på andra sidan. Kul! Först lite kaffe. Först lite kaffe. Kanske vi hinner med en jävel till också. Ja, exakt. En jävel får man inte säga. Jag lärde mig det ganska tidigt i min influencer-karriär. Att man får inte svära åt djuren. Men vi ska försöka hitta en bäver till, kanske. Om det inte blir för sent. Ett skott. Den ligger. Sen är det oklart vart den tog. Ja, kul. Fan vad mysigt. Nu dricker vi kaffe. Och bulla. Jag har med mig bulla till dig. Perfekt. Alltså så jävla sjukt. Vi satt här och pratade om vad fan är det? Bara en bäver i bygden? Eller det borde ju vara fler. Ja, jag vet inte. Hit och dit. Vad fan, då kommer det en lika stor jävel till simmandet här och sätter sig på samma position vid hyddan. Så att nu jävlar ska Mats få bekänna färg. Det känns halva automaten. Ja, pratar jag på hugg. Risken är nu att de hittar sin partner död. Det är jävligt sorgligt, men ana oro. Ah, den kommer hit. Det är ju lite tragiskt att säga också, men så kan det vara. Men det blir... Om den inte är helt dum i huvudet, då borde den ju fatta att det är någon slags fara här i skogen. Alltså, det är en jävla klump det där. Där du kommer ramla ner i vattnet. Ja, ramla ner då. Då måste du bada. Jag vill inte bada. Nej, då får du vänta. Vi väntar. Det blir bäst. Du har ju sämre tålamod än mig. Jag vet. Det går inte att filma det. Jag har bara kommit på telefonen. Men... Vi har... Han är kvar där vid kojan. Eller hon eller han. Spelar ett otor, men jag försöker hejda honom. Jag tänker att det är jag som hejdar honom någon gång. Men det går ingen annan på oss.
Alltså den är stor som en helvete. Jag tror den här är större än min. Alltså. Alltså, jag börjar tro att det är typ en galt. Fuck. Den är så jävla stor. Den är fan ett vildsvin som simmar runt. Ja, men han är ett as. Jag ska få bäverhundar. Ja, vad fan. Humlan hade ju ståndskall på en bäver. Alltså inte som vi såg, men hon var ju nere och skällde på hyddan. Ja, det här var det sjukaste alltså. Hoppas vi får en så att vi kan zooma in lite så att tittarna får se. Det är ingen press på dig, Mats. Jag känner inte det. Så. Den bäver så kom den när man försvunnit. Men det kom en helt jävla armé med svanar. De är rädd svan. Det var jävla, det var fan 10 stycken som kom. Men det börjar mörkna lite och man har fan ju. Så här tidigt kan de inte gå lägga sig. De måste ju njuta lite av det. Det börjar bli ljust. Tänker jag. Så nu är han ute och simmar igen här. Se han. Han lite upp i alla fall. Ser du han? Ta nu för fan, då har han. Snyggt! Fy fan, han ligger. Jättedöd. Fy fan vad gud. Bra jobbat. Här, femman. Ja, men bra. Vi sa så här, vi ger en kvart. Den kvarten. Den är 3 minuter kvar. Och den la sig precis bredvid min också. Fan, jag tror att vi har dem jävla bredvid varandra. Det var som en åtel. Min. Och innan jag hittar en sjukställning. Så. Jo, jag fattar. Kul. Nu får vi trampa runt. Nu har vi någon kilometer dit och någon kilometer upp. Men det är bäverjakt. Ja. Jag fick ni inte vara med på bäverjakt? Ha? Nej. Jo. Vad hände, Mats? Ja, det var ett litet illa dropp, men det var ju bra att det bara behövdes. En ett skott. Är du glad att det skedde på bäverjakt kontra björnjakt? Björnjakt, ja. Jag är väldigt glad för det. Jag tror att jag kunde brottas med en bäver, men jag vill inte brottas med en björn. Men du, en fråga till. Är det på grund av, liksom, vad är det för omständighet som gör att det blir eldavbrott? Är det avsaknad av vapenvård eller är det bara otur? Det kan vara lite avsaknad av vapenvård, inser jag nu, faktiskt. Och de gör det bara för att komma åt grenarna. Läste jag inte. Vad sa du? Jag sa att de hugger upp till 40 centimeter på en natt. Och så sen fäller de den bara för att äta grenar och toppskotten. De gnager 40 centimeter på en natt? Ja, typ. Där har vi ju... Det borde vara nere här. Den är ännu längre. Alls med nu. Hyddan är där på rocken. Såg vi så jävla fel. Det är ingen kill. Du satt ju rakt. Där. I alla fall en.
Bra! Det luktar ju för fan bävern. Här båda ligger ju här. Ja, men vi sköt dem ju bredvid varann. De är ju kompisar. Fy fan vad sjukt. Jag kommer. Alltså, jag trodde det var en sån låg här. Ja. Men de ligger ju typ i en stålfötters alltså. Eller inte riktigt, men... Ja, jag ska försöka ta upp den här. Hoppas den är dörren. Alltså, den är inte helt lätt. Vilka jävla fyrfötter. Ja, men du, lyckat. Bäverjakt 2023. Jajamän. Alltså... Fan vad de luktar äckligt. Alltså det... Det är bäverhojt. Alltså det luktar ju för fan hela jävla skogen om det här. Fy fan. Fan så där. Ja, nu ska vi flå dem då. Nu är det flådags. Kan du det här? Nej, men hur svårt kan det vara? Tänker jag. Ja, du är från Peter, då säger man så. Då kommer folk säkert att skratta åt oss, men... Ja, det är så mörkt så de kommer inte se ändå vad vi gör. Okej, okay. Snitt från hakspets. Ett flåsnitt är det. Han slår kniven. Mm. Jag tror det. Där kommer. Och sen ska man då snitta hela vägen bak dit. Kanske behöver vässas också. Så, nu har vi faktiskt flott ena sidan. Vi har ju lyckats. Vi googlade bara snittet. Sen så har vi gått på känsla. Vi brukar göra det. Men... fy fan! Men det är... Det går bra. Den är ju liksom färsk om man säger så. Det här går ju fint. Det får bli något lagt sitt underlag eller något sånt där. Så, nu är vi klar med flåningen. Ja, jag vet inte, alltså mountain men kanske inte hade varit svinstolta av oss. Men det är ju, ja, det, nu ska de här skickas på beredning så får det bli någon sån här små skinn som man kan sitta och gossa ner röven på. Det gick förhållandevis ändå smidigt, eller hur Mats? Jo. Absolut gjorde det, för att vara första. Jag vet inte riktigt vad vi vill med den här. Det går ju att grilla och torka eller vad fan det är, och flå och allt det där. Men det får du göra, jag aids inte. Nej, den får vara. Vi är mer pälsjägare just nu. Kött har vi så det räcker. Jaha Mats, fan det här. Nu är vi klar. Vi har flott en bäver. Ja. Vi har gått ut, vi har skjutit varsin bäver, ja. Och vi har flott dem. Ja. Det var viktiga att tänka på, det var kaffe, kompis, snus och vind. Jag ville säga mus där, men det var bättre. Men nu var det för mycket av det. Absolut, det var vinden. Och vi låg rätt i vind, vi hade en fantastisk kväll. Vi hade en kompis. Jajamän. Vi hade snus. Jajamän. Och sen, kaffe. Och men att du hade portionssnus. Ja, jag vet. Råttblöjor är även kallat i Norrland. Ja. Och vi hade kaffe. Ja. Alltså fantastiskt, det var ju så jävla härligt lite där. Det här kan vi rekommendera, bäverjakt. Ja, kul, skål. Kul att ni tittar och vi får se. Det kanske inte var så bra film, men det blev en film.